Gratulerar till ministerjobbet. Tack så mycket. Hur känns det? Jo, men väldigt spännande och roligt, men utmanande också. Du blev inte finansminister, men du tar plats på Finansdepartementet. Var det alldeles självklart att Magdalena Andersson skulle ta den rollen? Ja, det viktiga är ju att vi nu delar ansvaret för att styra över finansmarknaden och det ekonomiska systemet. Och jag och Magda har ju väldigt bra samarbete och det kommer vi fortsätta ha även i framtiden. Så det känns väldigt bra. Du, lik i garderoben då, har du några sådana? Ja, jag har en fortkörning har jag faktiskt. Jag hade 20 år där av prickfri körning och sen så råkade jag köra lite för fort en gång. Hur fort? Ja, det var bara några kilometer över hastighetsgränsen, så det var ingenting allvarligt. Det blev svidande böter. Ja, jag bidrog lite grann till statskassan där. Aldrig rökt marijuana eller något sådant? Jo, i min ungdom för många, många år sedan hände det. Och det har jag också redovisat öppet. Hur ser du på att det är brottsligt idag? Ja, men det tycker jag är alldeles riktigt. Jag är väldigt stor anhängare av en restriktiv narkotikapolitik. Ekonomiskt då? Har du någon gång haft problem med din privatekonomi? Nej, jag har haft bra kontroll på mina egna ekonomiska finanser. Så inga betalningsanmärkningar? Nej. Inga andra konstigheter? Nej, inte det heller. Stort tack för det, Per Bolund. Tack.